hittar, du vet. Jag undrar om Det är jag ju hela tänker att det tiden. är bara basic decks eller om det är typ allt Kanske alla möjligt. abilities. För... What? Alltså din fucking kackade hård alltså. Nu ska jag Ja. fucking... Sicker Där. mode. Hörde som en soy rage i IRL också. Ja. Du vet, han var vid mitt bland massa mobs, så jag bara sprang förbi honom och han sprang förbi mig. Och då var det bara för att han skulle få liksom distance på mig. What a fucking piece of shit, dude. Nej, men alltså det har ju varit riktigt nice timing ändå med Wrath pre-patchen liksom. Ja. Just när retail är lite liksom, ja. Han har ju typ kört patchen liksom. Got him. Fucking piece of shit.